som inte varit inne här innan så har jag YouTube-kanalen Pernillas Kreativa där jag lägger upp instruktionsvideor inom handarbete och då främst inom stickning, virkning och sömnad. Sen i år har jag då börjat lägga upp podd och lite mer typ vloggvideor. Och vloggvideorna brukar mest bli typ lite så här behind the scenes när jag gör fotograferingar. För jag fotar ju, jag gör ju videor på saker som jag stickar upp eller virkar på sätt då. Och sen så ska det gärna fotas. Och ibland så är det extra roligt att fota vissa saker och då har jag filmat. Och ibland så filmar jag saker som jag inte gör video på utan bara som jag har sytt ihop eller skapat. För att jag tycker det är roligt. Ni hittar mig förutom här då på YouTube så finns jag på Instagram där jag är ganska aktiv under Pernillas Kreativa. Sen finns jag på Ravelry som Pernilla Einarsson. Jag finns på Facebook under Pernillas Kreativa. Facebook, den sidan är inte jätteaktiv utan där brukar det mest bli att jag lägger in när jag har lagt upp någon ny video här på YouTube. Sen har jag två andra grupper på Facebook också och den ena är Pernillas Kreativa Handarbetsbingo som var ett bingo som jag körde under sommaren. Dock har jag haft mycket annat att göra så jag har inte hunnit köra jättemycket på de här bingobrickorna själv. Men min tanke har ju främst varit att det ska vara lite inspiration för att man ska komma igång och skapa. Jag tänker att till nästa år kanske det blir lite mer aktivt och lite annat upplägg. Men jag har ändå hunnit göra några bingorutor. Så den Facebookgruppen finns. Och sen finns det min väldigt aktiva Facebookgrupp som heter Pernillas Kreativa Karl. Alltså KL för Nittalong. Och just nu, jag tjatar om den där varje gång. Men just nu så håller vi på med Nittalong med min topp Signe. Och jag slänger upp en bild här så ni ser de jag har gjort hittills. Den Nittalongen skulle ha hållit på nu till sista juli. Men det är så många nya som trillar in så jag förlängde det till sista augusti. Och eftersom det fortfarande är så många nya som trillar in så kanske det blir att jag förlänger Nittalongen ännu längre. För alltså, det är många nya då som kommer in och ska sticka sin första signe. Och sen är det ju flera av oss som redan har stickat en eller två eller tre som vill sticka fler. Det känns jätteroligt, det blev ett jättetoppen mönster som många uppskattar och gillar. Och det bästa med det då, jag gillar att göra enkla mönster så att alla ska ha en chans att göra det. Och alla de här grejerna jag pratar om, det är kanske inte lätt att komma ihåg vad alla sidor och så, vad jag sa att jag finns. Allting jag pratar om som det finns länkar till kommer jag lägga ner i beskrivningen så att det är enkelt att hitta det sen. Så även om jag pratar om några mönster som jag själv har gjort eller mönster som andra har gjort, finns det länkar och dela med sig av det så kommer jag lägga det nere i beskrivningen så man kan kika sen om man vill. Och ja, det har hänt lite sen sist. Jag kommer få göra lite nytt upplägg här på min YouTube. Jag kan ju börja med att säga då att jag har ett eget företag som jag innan då haft hobbyverksamhet, men i början av detta året så gjorde jag om mitt hobby till ett företag. Och mitt företag är ju att jag har instruktionsvideor och delar med mig av här på YouTube. Eller instruktionsvideor är inte bara det, utan mitt företag är att jag gör videor som jag delar med mig av här på YouTube. Och jag har ju hållit på med detta sedan 2013 som hobbyverksamhet då. Men nu så slog jag slag i saken och jag gjorde äntligen om det till ett eget företag. Så det är en av anledningarna till att det finns, eller att det har kommit upp så mycket video i år. För att jag har liksom kunnat jobba med det här. Sen är det ett företag som, visst jag får in pengar så att jag inte går back. Men det finns inget utrymme och få ut någon lön. Så just nu så är det ett företag som jag inte tjäna pengar på utan som jag blir att jag gör då för nöjes skull. Och jag har under tiden samtidigt haft ett deltidsjobb och det deltidsjobbet har jag haft i 3 år. Jag började där när jag började en utbildning på folkhögskola, fotolinje. Passade perfekt och kunde plugga på dagen och sen ha deltidsjobb då på kvällarna. Och förra året, jag har ju pluggat då sen jag varit hemma föräldraledig för jag har en 2-åring. Och
Sen började jag jobba igen och då kände jag att, och det var innan jag gjorde min hobbyverksamhet till företag. Och då kände jag att okej, jag kan inte bara ha det här deltidsjobbet, det blir för lite inkomst. Så skaffade jag ett till deltidsjobb som jag hade då under sommaren och hösten förra året. Städ. Och det funkar väl bra så, men jag kände att efter ett halvår så att åka iväg och städa hemma hos andra och städa på flytt och så. Och sen komma hem och känna att jag behöver städa här också. Det blev liksom för mycket. Så då sa jag upp mig från det deltidsjobbet. Och det var också då jag bestämde för att nej, jag vill göra någonting jag tycker är roligt. Så då skickade jag in ansökan om att göra om min hobbyverksamhet till ett företag. Och jag kommer inte ihåg om det var 3 januari tror jag. Blev jag godkänd. Och fick göra om det här till ett företag. Och jag och min sambo har ju pratat lite då hur vi skulle kunna lägga upp det. För jag visste ju inte riktigt, eftersom jag haft det som hobbyverksamhet innan. Så har jag inte haft koll på hur mycket som faktiskt blir en alltså vinst eller tjänst på min hobbyverksamhet. Och hur mycket utgift jag haft. Och nu har jag hållit på då sedan januari har det som företag. Och märker att det blir inte så mycket vinst på det. Det går ju runt och jag kan ju alltså nyttja då att jag köper in alltså typ utrustning som jag behöver till att filma eller videoprogram och fotoredigeringsprogram som jag kan ha då. Och det är, som sagt, det går inte minus, men det går ju inte plus så att jag kan ta ut någon lön. Och nu har jag hållit på då ett tag och mitt andra deltidsjobb, nu är det väldigt långt utdraget bara för att jag ska komma fram till vad som hänt. Men mitt andra deltidsjobb jobbar jag ungefär 20 timmar varannan vecka. Så det är ju 40 timmar i månaden och så är det, ja, ungefär 25% anställning. Vilket inte blir så jättemycket pengar. Så att vi sa det nu när det har gått över ett halvår när jag har kört med deltidsjobb och eget företag att det här funkar inte riktigt ekonomiskt. Så jag fick börja söka jobb. Och det jag vill komma fram till att jag har fått ett nytt jobb. Jag har inte hunnit börja där än. Men jag kan inte annat än tänka mig att jag kommer tycka att det här är ett fantastiskt, jätteroligt jobb. Så det jobbet jag har fått är att jag har fått anställning som obehörig textillärare. På en mellanstadieskola. Eller ja, jag kommer på en grundskola. Jag kommer ha hand om mellanstadieelever. Så årskurs 4-6. Kommer jag få vara textillärare till. Och även bildlärare. Jag vet inte, det blir nog en dag i veckan som jag kommer ha bild och resten textil. Så det känns jätteroligt. Men det här är då en 100% tjänst. Vilket då betyder att jag dels har fått säga upp mig, från min deltidstjänst som jag haft. Vilket också känns jättetråkigt. Jag har jobbat där i 3 år och tyckte att det var ganska roligt. Sen är det där då med när man har små barn och att vara iväg och jobba på kvällen. Att ja, jag missar ju nattningarna av min egen, av mitt eget barn. Medan jag tar hand om andras barn. Så det tycker jag är skönt att om jag kan få kvällarna lediga igen. Sen, ja, det här innebär ju också, eftersom det är 100% jag kommer jobba på mitt nya jobb, att jag inte kommer kunna göra lika mycket videor till YouTube. Sen har jag hunnit bunkra upp med många videor. Så att det är några luckor jag måste fylla för att kunna lagt upp en video varje söndag hela det här året. Men jag tror att det ska jag nog kunna hinna. Så ja, jag kommer köra på en video, instruktionsvideo då varje söndag 7 som jag haft innan. Men det kommer ju inte bli lika mycket videor inför nästa år för att jag inte kommer hinna provgöra saker och kanske inte hinna skissa. Nu säger jag nu, jag brukar kunna jobba ganska effektivt ändå för det är likadant med de här poddarna. Ni ser ju inte det, men bordet framför mig är överfullt med grejer som jag ska visa och prata om. Och jag tänkte när jag började med poddar att ska jag försöka göra en video i månaden? Jag kommer inte ha någonting att visa. Och varje gång har jag jättemycket att visa. Jag kommer börja göra mindre videor är tanken. Men det kanske blir att jag poddar oftare. Det beror på lite hur mycket jag hinner göra nu när jag ska ha ett heltidsjobb. Så mindre instruktionsvideor, kanske mer poddar. Och jag känner det som kommer bli då att efter, som sagt, försöka göra en video varje söndag som jag har haft plan på att ha upplägget under det här året. Men redan nu då kan jag säga att inför nästa år så kanske det blir mer att jag gör videor spontant.
när jag får tid och tillfälle och har någonting nytt jag kommer på. Sen har jag alltid en jättelång lista med saker som ni har önskat och saker som jag själv har skrivit upp. Men där blir också lite förändring med en del videos som jag har tänkt att jag skulle ha lagt upp under hösten. Bland annat min Embla-tröja. Jag kommer visa den lite sen för jag ska prata lite mer om den. Men den till exempel räknar jag med att jag inte kommer kunna göra video till inför den här hösten. Utan den blir nog förskjuten till nästa år. Och då har jag lite mer tid att jobba på med den. Istället för att försöka stressa fram någonting här nu när jag inte har så mycket tid att lägga. Och nu ska jag dricka lite för det är sketvarmt här inne. Ja, men det var nog lite det jag ville prata om innan jag började visa. Så nytt jobb och lite nytt upplägg främst kanske egentligen inför nästa år då på YouTube. Att det inte kommer bli lika mycket instruktionsvideor för att jag då har fått det nya jobbet. Men att jag kanske kommer podda lite oftare. Och jag kommer inte ha det på bestämda dagar som jag haft tidigare nu. För jag har ju försökt att lägga upp andra torsdagen varje månad. Att det kommer en podd. Men nu tänker jag att nu kommer jag köra lite mer spontant. Inte på söndagar. Jag tänker två videor på samma dag vilar lite väl. Så söndagar kommer vara reserverat för instruktionsvideon. Och så kör vi poddar. Lite när så. Så man får hålla utkik när det dyker upp något nytt här. Så där då efter den här jättelånga genomgången på vad som har hänt lite då. Som blir nytt sen sist. Så tänker jag att jag ska börja med att visa det som jag har gjort färdigt sen sist. Och jag har faktiskt fått skriva en lista här nu för att jag inte ska missa någonting av vad jag har gjort. Så sagt, jag tänker alltid att jag kommer inte hinna göra så mycket och så hinner jag göra jättemycket. Så jag visar upp lite snabbt här och så kommer jag som vanligt göra att ni får se. Jag kommer in och visar när jag har det på mig. Så sen sist, jag håller på, jag har ju pratat lite om innan, jag försöker byta ut min garderob. Jag vill ju att så mycket kläder som möjligt i min garderob ska vara egensytt. Vilket betyder att jag får också låta bli att bara sy sådana här roliga extra fina kläder. För min del då klänningar som jag typ nästan aldrig använder då för att jag är mest bekväm i byxor. Men jag försöker tvinga mig själv att använda klänningarna för jag tycker de är fina. Men det betyder också att jag får sy lite mer basic kläder. Så här är en helt vanlig svart tröja som jag har sytt klart. Och det har jag ju visat. Ja, vi har visat många av sakerna i flera av de andra poddarna. Men jag drar hela ramsen igen ändå ifall det är någon som inte kommer ihåg eller har sett. Tyget på tröjan. Ett tyg som vi fick när jag gick på folkhögskolan. Deras textillinje. Så var det något företag som hade gått i konkurs och då fick vi en massa tyg vi fick välja på. Och då var det bland annat det här. Så det har legat i flera år utan att jag har sytt någonting. Men nu då så jag har sytt flera olika tröjor. Jag har olika färger. Jag har en till jag ska visa sen. Så det här svarta tyget, det är tyg från, jag vet inte varifrån det är, men vi har fått den på folkhögskolan. Mudden, osäker var jag fått det ifrån. Sen har vi, jag tänker köra de sydda grejerna först. Så har vi samma typ av tyg fast i ett väldigt grönt, väldigt grön färg. Med luva. Och sen har jag gröna muddar till och det här är ett. Det bästa med de här två tröjorna är då, eftersom det är lite stretchigt tyg, så de är helt sydda på min overlock. Så det går snabbt och smidigt tycker jag. Så, den här sytt är kanske inte min favoritfärg, men jag har faktiskt haft på mig en hel del när jag är ute och går. Så att jag börjar vänja mig. Och det är ju samma då, det här gröna, att det är från folkhögskolan, då företag som gått i konkurs och lämnade, så vi fick välja på skolan. Den gröna mudden har jag köpt här nere hos min lokala garn- och tygaffär Gittans syskrin. Var nere och kollade och försökte hitta någonting som matchar. Jag har ju förmånen att ha en butik här där jag bor som har både garn och tyg. Så jag försöker ju alltid handla där, jag gillar ju att känna och klämma på vad det är jag köper. Jag köper nästan aldrig på nätet. Köper jag på nätet så är det ofta på Facebookgruppen. Man heter en visytok köp och sälj. Så att det är begagnade tyger. Eller kanske en del företag som ligger upp där med. Men där blir det jag köper mest i så fall om jag köper på nätet. Eller om det är något så här riktigt speciellt typ designtyg. Som jag förresten,
Och så kan, nu när jag nämner det, jag glömde förra gången bara för att jag redan hade gett bort det. Men jag sydde en klänning till min mamma och jag slänger upp en bild här på mamma i klänningen. Tyget är köpt på Snook Design och designen till tyget är Mia Fransson, om jag minns rätt. Och det här var en panelbit som de hade... Ja, det är ett tryckfel på det som, om man inte vet om det så ser man inte. Så de hade ett sänkt pris på det, så då köpte jag det. Tyvärr så finns det inget av det här tyget kvar nu, men jag tyckte det var jättefint och det passar så bra för att min styrpappa har byggt många dammar och har mycket fiskarkojar i sina dammar. Eller många dammar, han har ett gäng dammar i alla fall. Det lät som han har hur många dammar som helst, men deras trädgård är alltså en stor del med flera olika dammar. Jag har en annan YouTube-kanal där jag faktiskt har lagt upp en gammal, eller där det är för flera år sedan jag lade upp en video på hur det såg ut vid deras dammar, så jag har ingen ny, men jag kan länka det här nere så kan ni se lite om ni är intresserade av hur det såg ut förut i alla fall med dammarna, som sagt det är mycket mer. Men jag tyckte att det här tyget kändes helt perfekt och då tänkte jag att då syr jag en liten sommarpresent till min mamma, så den fick hon av mig. Sen ska vi se. Som sagt, jag försöker byta ut kläder i min garderob. Någonting som jag tyckte har varit svårast. Och byta ut byxor. Det är svårt och... Eller svårt. Det tar tid att sy ifall man ska göra det ordentligt och vill ha något såhär jeansaktigt. Byxor med typ för saddleback och fickor och fickpåsar. Nu har jag ingen myntficka där jag struntat i. Och jag har också struntat i och sy hällor. För jag gillar inte att ha bälte eller skärp på mig. Så att det brukar jag strunta i. Så här har jag sytt. Det är svårt att visa upp så här. Men som sagt, jag visar ju allt jag har. De här har jag fått justera en hel del. Alltså jag tycker att de passar bra. Men det som jag tyckte var jobbigt och... just det, jag kanske ska säga mönstren på de andra också. Det blir lite hoppigt här. De här två tröjorna. Ja, men det är nog också mönster från... någon allt om handarbetestidning. Jag vet tyvärr inte vilken. Men det är några helt ganska vanliga mönster. Det här byxmönstret tror jag också är från allt om handarbetes söndagsmagasintidning då. Jag har varit, alltså förr när jag målade upp mönster så var jag slarvig. Och jag skrev bara vad det var för någonting och vilken storlek. Inte vilken tidning som det mönstret var från. Så att jag har lite svårt att hitta ibland beskrivningar på hur, alltså vilken steg man ska göra, vilken ordning. För att jag inte har skrivit det. Numera så skriver jag upp vad det är för mönster jag har målat av. Eller så från vilken tidning. Om det är från en tidning då. I alla fall. De här byxorna jag sitter. Det som jag tyckte var jobbigt var att midjan inte sitter bra på mig. Jag fick sy in jättemycket på midjan. Jag har ganska breda höfter. Och sen så blir jag ganska smal uppåt. Så jag fick sy in ganska mycket. Vilket man ser kanske lite här. Men där vid den biten är... insydd extra på båda sidorna och även lika mycket här, så att det är ju ett par centimeter insydd, vilket också gör att den här förlorar lite formen här bak, för istället för att bli rak när jag har på mig den så blir det att den går lite neråt. Det går ju att ha på sig den, men jag stör mig. Så inför nästa par byxor, för jag har faktiskt köpt tyg så att jag ska sy ett par till sådana här, så ska jag försöka justera på mönstret innan jag klipper ut så att det inte blir så här när jag får se in, att det blir sån svank, eller vad man ska säga, i tyget bak på linningen. Det som är extra roligt med de här byxorna då, det är att innerfickan, så det här tyget har jag tryckt själv, målat upp och gjort i en skrindran och tryckt när jag gick på folkhögskola. Och det är en provbit som jag har tryckt som bara har legat och det tänkte jag, men då kan det vara kul att använda det som innerpåse på mina byxor. Mönstret på klänningen till mamma är nog också från en allt om handarbetes tidning. Jag tror att det var någon sån här maxiklänning mönster. För det tyget, alltså den panelen, vill jag ju få med så mycket som möjligt av panelen då utan att jag insnett och grejer. Så jag tog en så enkel klänning, klänningsmönster som möjligt för att göra det. Sen ska jag se lite sydda saker kvar. Som sagt, jag hinner mycket mer än vad jag tror. Sen är det ju lite här, när jag gör saker så brukar jag ju
börja med att måla upp mönster på alla saker jag vill sy. Eller, ja, nu och sy blir det. Sticka och virka, det blir lite mer spontant. När jag gör sy, håller på med samlad, så blir det väldigt uppstrukturerat. Då målar jag mönster, sen klipper jag ut alla delar samtidigt, sen syr jag alla grovsömmar samtidigt, och sen det sista då syr jag alla finsömmar och detaljer samtidigt. Så det blir ju mycket klart på en gång. Och därför, ja, det är därför det blir så mycket saker att visa varje gång. Så därför vill jag nog börja med att lägga upp lite oftare, för det blir lite övermäktigt ibland med allt att gå igenom på en gång. Speciellt idag är det så varmt så jag känner helt genomsvett, och ja, jag ska försöka komma ihåg att dricka lite mellanåt med. Och sen har jag ju en tendens på, jag tycker själv att jag babblar på ganska snabbt när jag går igenom saker. Jag vet inte om jag känner att det blir för utdraget om jag sitter och pratar lite så här långsamt och så. Jag vet inte, eller så är det bara så att jag är van vid och brukar prata snabbt. Fast inte i mina instruktionsvideor. Det är bara här när jag ska berätta om saker. Det känns som att jag bara blablabla. Och nu kommer jag av mig lite. Bara babblar. Några sydda saker kvar. Här är ett par grytlappar. Och de är inte de finaste grytlapparna i världen. Och inte sydda på det sättet som jag tycker är smidigast att sy. Jag har gjort en instruktionsvideo på att sy grytlappar. Och jag klarar inte av att det ligger saker som... Eller ja, det har jag ju legat länge ofärdigt. Men jag vill gärna göra färdigt sakerna även om jag inte känner att jag kommer använda dem. Nu har vi använt de här lite mer som grytunderlägg istället. Så vi har ställa på. Men de här var ett första, ena var ett första försök som jag sydde på grytlappar innan jag började sy på det sättet som jag gjort en video på. Och jag hann bara göra en och kände att det här var inget bra. Men sen så blev jag såhär, jag kan inte bara ha en, så jag måste sy en till. Så nu har jag sytt en kompis till den, och han har legat i alla fall 2-3 år tror jag, i lådan ensam. Men nu har han en kompis. Så det har jag sytt färdigt, alltså ett riktigt såhär, göra klart UFO-projekt. Kunde ju varit en ruta som jag kryssar mitt handarbetsbingo. Jag får nog gå igenom lite saker jag har gjort och se om jag kan kryssa några rutor i mitt handarbetsbingo. Jag tänker jag visar den absolut största saken som ligger här. Det är också så här UFO som har legat jättelänge. Det här har jag sytt till våran son. En jättestor orm. Han har en liten som jag provsydde. Och den sydde jag nog innan han föddes. För att jag skulle se. Jag tänkte att det här skulle vara en sån här sovorm. Eller man säger. Så som man har i spjälsängen. Men det kom aldrig för mig och sy den här innan sonen slutade sova i spjälsängen. Det är nu att jag tror att jag kommer få göra om den här lite. För jag hade mer tyg. Men jag tänkte nej, men jag måste ha klippt ut för att jag tänkte att jag ska göra 2 stycken. Men skulle man ha den här runt i en spjälsäng så den här kommer bara halvvägs. Så att min tanke var nog att den här skulle vara dubbelt så lång. Så nu har jag funderingar på om jag ska sprätta upp den och sy dit så att den blir så lång så att den kan ligga i en spjälsäng sen. Ja, vi får se hur det blir med den. Den är ju ganska stor. Jag tror jag får ligga och kolla. Och det här är någonting jag har funderat på om jag ska göra video på någon gång. Men vi får se. Sonen tycker jag i alla fall den är jätterolig. Och det har blivit en mammaorm till hans lilla orm. Han har en ananella nästan samma prickiga tyg. Fast den är jätteliten då. Som jag har sagt provsydde en liten då innan jag gjorde den stora. Och det var sånt jag hittade i min låda, kände att okej, men det har legat jättelänge nu. Jag struntar i att göra video på det, jag bara syr upp det. Så att det inte bara ligger i lådan. Och så fick ju sonen något nytt han kunde leka med också. Så ja, vi får se om jag sprättar upp den och gör den dubbelt så lång. Sen har vi de sista sydda sakerna. Och det känns som att jag visar trosor i typ alla mina poddavsnitt. Men det här är nog de sista trosorna jag kommer att sy på ett tag. Jag har i alla fall inga planer på fler. Tyget på ormen vet jag inte var det kommer ifrån. Det är bara tyget som har legat i lådor jättelänge. Men det här tyget har jag visat innan. För jag har ju sytt en tröja till min son. Och jag vill egentligen ha en tröja i det här tyget själv med. Det är ju från skroten i Kina. Och det är barntrikå. Sen har vi det här tyget. Och undrar om det har jag nog köpt på Olssons tyger.
Och mönstret på de här trosorna, det är ju från en oktobertidning, barntidning. Så det är storlek 170 egentligen till mönster för barnkläder då. Som jag har förlängt lite i omkretsen. Eller fast nu vet jag inte, nu har jag börjat sy på ett annat sätt. Innan sydde jag dit med resårband i kanten. Och då fick jag förlänga runt om. Men nu när jag syr med tvillingnål så blir de mycket stretchigare. Så jag tror att jag har... De här har jag nog sytt utan och förlängt omkretsen. Så det här är storlek 170 på mönster från en oktobertidning. Det här tyget är från skroten. Och sen har vi... Det här tyget är... spillbitar från klänningen jag sydde till mamma. Så det är ju, vad sa jag nu, hon hette Mia Franssons tyg från Snook Design. Och sen de här med. Och det är nog köpt på tygfabriken i Husqvarna tyget. Och det är alltså, jag tycker det är perfekt med små spillbitar. Eftersom jag syr mycket då i trikå för att jag har barn som jag syr kläder i. Eller jag säger, jag syr kläder till mig själv i trikå också. Barntrikå. Så alltså det blir perfekt om det är små spillbitar och använda och kunna sy till egna trosor. För jag tycker att de här trosorna jag syr själv är mycket bekvämare. Och jag kan justera och anpassa passformen, så jag tycker de passar bra också. Så det tycker jag känns jätteroligt. Och det är liksom ett det här steg då när jag försöker byta ut hela min garderob till egengjorda kläder. Det som har, ja, som sagt, byxor tycker jag har varit svårt. Nästa steg är ju då att kanske försöka sy tunnare strumpor. Det tar så himla lång tid att sticka strumpor. Det går bra att ha lite så här strumpor att sticka så emellanåt. Men ifall jag ska kunna ha strumpor på sommaren så vill jag inte ha stickar. Utan då får jag försöka hitta något mönster och sy. Så har någon ett tips på ett jättebra mönster till att sy strumpor, så får ni gärna tipsa mig och alla andra genom att berätta i kommentarerna. För det är också någonting, jag har inga egensydda strumpor, jag har ju bara stickade och det tycker jag blir alldeles för varmt på sommaren. Jag vill ha tunna, stretchiga strumpor på sommaren. Så det är ju någonting som tål att tänkas på. Sen har jag faktiskt inte så jättemycket stickat och virkat färdigt, men ändå så att jag kan visa. Jag kan börja med, jag har gjort klart årets första julklapp. Och så jag säger med, mamma om du tittar nu så får du sluta titta för den julklappen är till dig. Så här har jag ska blocka dem med för de är inte riktigt jämna. Men gjort två stycken dukar som jag tänkte att min mamma ska få. Och min tanke är att hon ska ha det på nattutsbordet, sen får hon ju välja vad hon själv vill ha de här. Så de har jag gjort, som sagt, årets första julklapp färdig. Gäller att börja i tid när man ska göra alla julklappar själv. Så det är skönt att en av alla julklappar är avklarade redan. Sen var en kompis hemma här och såg dukarna. Eller hon kanske såg dem på Instagram förresten. Hon har i alla fall sett dem. Och då vill hon också ha en duk. Jag bara, men kom och kolla vad jag har för restgarner då. Och välj några. För att det här har jag ju virkat i restgarner. För jag försöker ju... Det blir att jag köper massa nytt hela tiden. Men jag försöker köpa till specifika projekt och inte bara köpa för jag tycker det är fint. Säger jag som har massa garn som jag köpt utan att ha någon specifik tanke till vad jag ska göra med det. Försöker rensa på min stash. Så då var hon här och valde ut lite garn då från min stash. Och egentligen så ville hon haft vita, ville hon haft svart. För hon har en mormorsrutefilt hemma som hennes mamma har gjort. Men jag hade inget satt. Så då fick det bli vitt. Och jag tycker den här duken är en kombination av Captain America i mitten. Och sen utåt i kanten Pippi tröja. Så den här ska min kompis få. Kul och virka. Alltså den här, de som här mandala dukar, de är så roliga att virka. Så dels kul att få virka lite mer så. Och skönt att få... bli av med lite restgarner så att det minskar någonting i mina lådor. Så det är de virkade sakerna. Och jag är sugen på att virka en duk till mig själv. Men jag kanske vill ha en stor duk. Så jag måste hitta ett annat mönster. Det här mönstret, ingen aning om var det kom ifrån. Jag hade ett A4 för jag satt och bläddrade igenom mina
mönster jag har hemma och så försökte jag kolla på nätet och försökte hitta ett mönster som var på en duk. Och då hittade jag ett papper som stod mandala-duk bland mina mönster då. Och så stod det så här varv 1 till varv 24 tror jag. Ingen bild eller någonting, jag bara, men jag provar att göra det. Och det blev en jättesnygg duk. Men nu är jag sugen på att göra en duk till mig själv. Får se om jag har tid med det, jag har så mycket på gång nu. Om ni undrar för det blir lite så att det blir klippt emellanåt i mina videor. Det är för att jag filmar med min systemkamera. Och den kan bara filma i 20 minuter åt gången. Så då måste jag emellanåt gå upp och kolla hur lång tid det är kvar. Nu hade jag ungefär en minut kvar att filma. Så det var att jag gick upp och pausade och startade om. Så nu, alltså om ni undrar varför det blir lite konstigt klippt, så är det därför det blir så emellanåt när jag filmar. Jag har tankar på att skaffa någon annan kamera så jag kan filma längre klipp, för det är lite bökigt att springa upp, för jag ser inte hur lång tid jag har kvar att filma heller. Så jag får chansa, och nu chansade jag väldigt bra att jag hade en minut kvar innan det skulle sluta filma och jag bara sitter här och pratar utan att någonting spelas in. Men i alla fall, det var de virkade sakerna. Och nu har jag två stickade saker färdigt. Så det första är en halsduk som min son ska få använda nu hösten och vintern, tänkte jag. Och det är ju det här mönstret som jag håller på med, som jag har kallat kullar. Och jag tycker den blev jättefestlig och jag blev också av med en hel del restgarner. Sen var det ju något otroligt många trådar och fästa. Var helt tråkigt. Men jag försökte göra så att jag stickade en bit och sen, för att jag inte skulle tappa modet på att sticka på den, så fäste jag alla trådar, så kändes det mycket roligare och fortsätta sen. Så den här då, kullar kallar jag den. Så har ju min son fått nu då. Fast han behöver inte, absolut inte använda den, utan till hösten, vintern. Och jag tycker det är så härliga färger. Jag gillar färgkombinationen, de här tre olika garnerna jag använder. Tyvärr så vet jag inte då vad jag köpt garnerna, för det är gamla restgarner. Och jag har ingen aning om vad det är för material på det heller. Jag har ju tänkt att jag ska försöka göra en video på det här. Och jag hade tänkt egentligen att jag skulle lägga upp en video på det här under hösten. Men som sagt då, med tanke på att jag har fått ett nytt jobb, så skjuter jag det här till framtiden. Men min tanke är fortfarande att någon gång ska det komma en video på hur jag har gjort när jag stickar den här. Men jag har tänkt också att jag ska göra så att man inte behöver fästa 1000 trådar. Eller det gör man ju som vill. Men jag håller på, jag ska visa er sen, för jag håller på att sticka en annan variant av det här. Där jag inte behöver fästa några trådar mer än jag behöver byta till ett nytt nystan. För att det gamla tar slut. Sen har vi äntligen färdig min Embla. Den här har jag ju gjort mönster, alltså det här tvåfärgade mönster på själv. Och jag har ju gjort mönster själv på hela tröjan. Och min tanke har ju varit att det skulle komma upp en video på det här under hösten, vilket nu då troligtvis inte kommer göra, för dels så passar inte den här, eller jag får ju på med den, men den är alldeles för liten, och det pratade jag nog om förra gången, masttätheten stämde inte alls med min provlapp jag hade gjort, utan jag stickade ju mycket hårdare när jag stickade den här, så jag tror det skiljer 20 cm i omkrets på kroppen när den här var färdig jämfört mot vad jag hade räknat då på provlappen. Så, och jag har ju försökt blocka den, så att jag försökt tvinga ut den så att den ska bli större, så att den har blivit lite större, men den, jag tycker fortfarande inte att den sitter bra. Den är alldeles för tajt, och just här vid armhålan tycker jag att det blir, det, bara jag antar att det är för att det är, för att det är så tajt, så tycker jag att det blir jättetjockt och knöligt. Och sen är det också på sättet jag har monterat. För jag monterar så jag syr i, då har jag kantmaskan och sen kantmaskan, eller maskan efter kantmaskan syr jag ihop med. Så att det blir som en dold söm på utsidan. Och det här gör ju att det blir liksom lite tjockt och knöligt. Och så är det här garnet lite tjockare, och jag har stickat med, ja, rekommenderade stickor till det här garnet var 3,5, så jag har stickat med det. Men den blev också väldigt stel, så jag hade nog kunnat sticka i med åtminstone 4,5, kanske till och med 5, med tanke på hur hårt jag stickade. Så jag har faktiskt tanke att jag ska sticka en ny.
Så den här, jag är jättenöjd med mönstret så. Men sagt att den inte passar var ju lite tråkigt nu när den äntligen är färdig. Och jag hade planerat att jag skulle göra en video så att ni också kunde sticka en egen Embla-tröja. Så den här har jag tänkt att en kompis kanske ska få om den passar henne. Passar den inte så får den ligga ett tag så att jag har den lite så här och kunna titta på när jag stickar den nya. Och sen så syr jag en hundbänd av den om då min kompis inte tycker att den passar. Det blir en dyr hundbädd i så fall. Många timmar spenderad på. Jag tror att det tog mig ungefär 4 eller 5 månader innan den här var färdig från att jag började. Jag tror att jag precis har börjat på den där när jag lade upp mitt första poddavsnitt. Så ja, ni som har väntat på att det kommer en video på hur jag gör tröjan får vänta kanske till nästa höst. Men då har ni något att se fram emot. Jag har i alla fall tänkt att jag ska lägga upp mönstret i en video. Och även kanske hur man kan sticka pulsvärmare. Så att det finns någonting med mönstret som man kan sticka. För då så gjorde jag ju med mitt kattmönster här med Omni. Då la jag upp hur mönstret var. Och så la jag upp en video på hur man kunde sticka pulsvärmare. Och sen la jag upp en video på hur man stickade mössan. För att det är så jag brukar prova mina sådana här mönster. Genom att sticka pulsvärmare. För då stickar man något litet men ändå så att man kan upprepa. Eller ja, nu gör jag ju så korta mönster så att det går att upprepa i alla fall 2 eller 3 gånger. Och se hur det blir när man stickar då runt. Så det är min tanke att i alla fall komma upp hur mönsterrapporten ser ut. Och hur man kan sticka en pulsvärmare. Så att någonting med mitt Embla-mönster kommer att dyka upp. Men just en tröja tror jag att jag kanske planerar om till att det kommer till nästa höst. Så hinner jag prova det lite mer. För det var ju masthettheten på denna var helt fel. Så att jag skulle egentligen... Min tanke var att jag skulle ha både en tröja och en kofta som skulle komma nu under hösten som instruktionsvideo. Så nu när den var färdig skulle jag börja sticka på koftan. Men då upptäckte jag att jag hade gjort lika fel på masthettheten på den koftan. Och hade stickat mycket hårdare än på provlappen fast när jag hade använt samma stickor. Och stickat på samma sätt. Jag vet inte varför det helt plötsligt blev att jag stickar så mycket hårdare när jag stickar över mer maskor än vad provlappen är. Men så den koftan är också en tanke då att den kommer under nästa år. Så jag har inte liksom lagt ner planer på att jag ska göra det utan det är bara att det blir förskjutet lite. Men den som väntar på något gott väntar alltid för länge. Men det är de sakerna jag är färdig med. Så nu tänker jag att jag kan visa de saker jag håller på med. Och vi kan börja med, eller ja, det är en sak till jag är färdig med förresten som är stickad. Och det är en signetopp. Så jag slänger upp en bild här. För den här signetoppen har jag gett bort till en släkting som frågade om inte jag kunde sticka en till henne. Hon hade sett de 3 som jag har gjort till mig själv. Och ja, sen när jag var nästan färdig med denna. Då frågade min syster om jag inte kunde sticka en till henne också. Så nu håller jag på med den 5:e signetoppen som jag stickar. Så här, den ska vara med den lila och sen... Som på de andra förutom den gröna jag har då så kommer det vara liksom lite silvervit överdel eller så på det hålmönstret här uppe. Och jag tycker att det är roligt att jag får sticka i så många olika färger för det är kul att se hur olika alla blir. Sen jag har ju video då på hur man stickar den här signet om någon har missat det. Jag tjatar om den varje videokänslan. Och det är för att det är så roligt. Det är så många som har gjort det. Som sagt på min Facebookgrupp Pernillas kreativa KL Nittalong då. Vi är flera stycken. Alltså som sagt nu har jag inte koll på om det är över, om vi har kommit upp i 90 stycken medlemmar. Men det kom in flera nya medlemmar lite då och då hela tiden. Så som sagt jag funderar på att förlänga Nittalongen för att det är så många nya som kommer in. Så att alla har en chans att vara med. Och det kanske blir att jag gör en Nittalong på det här nästa år också. För jag är sugen på att sticka en till mig själv. Men jag känner också att jag har så mycket annat som jag vill göra. Så jag kanske inte behöver sticka en som jag inte kommer hinna använda den här sommaren ändå. Men här är i alla fall den 5:e signe som jag stickar då till min syster. Och den andra rosa vita då. Och denna det är Sannes linegarn. Som jag använt då till 4 av 5 signe.
kan säga också, det blev väldigt skillnad, för nu stickar jag det här på rundstickan. Samma storlek på stickorna som ni har stickat fram och tillbaka, för de andra har jag stickat i 2 stycken och sen monterat ihop. Det blev stor skillnad för mig att sticka på rundsticka, för jag märkte att när jag bara stickar räta istället för när man stickar fram och tillbaka, då blir det att jag stickar räta hela varvet av i andra i slätstickningen. Så när jag bara stickar räta så stickar jag mycket lösare än när jag stickar varannat varv rätt av i. Så det var tur när jag gjorde den andra, för då la jag upp färre maskor. För jag tänkte, ja men den släkten jag skulle sticka till, jag tycker att hon är nog lite nättare än vad jag är. Så tänkte jag, men jag kanske inte behöver göra den så att den blir jättestor. Jag var rädd att den skulle bli jättepösig. Så jag gjorde den lite mindre. Och det var tur det, för att den blev samma storlek som de jag stickat. Men det gick åt lite mindre garn än vad det har gjort när jag stickat fand. Eller för hand. Nu börjar värmen ta på mig. Med vanliga stickor fram och tillbaka. Jag stickar alltid för hand. Så det blev skillnaden, att det gick åt lite mindre garn för att jag stickade mycket lösare. Och de blir mycket mjukare. Det är inte så att de lyser igenom för att det blir så löst, utan bara att de är lite mjukare. Så jag tror att jag är en sån som stickar lite hårt. Och skillnaden blir också, alltså det är smidigt, inte behöver montera någonting när man stickar på rundsticka. Men det man får tänka på, och det pratar vi om i gruppen, det är att man ska komma ihåg att dela av i slätstickningen, så man stickar var sida för sig, lite bara slätstickat innan man börjar med hålmönstret. För annars tycker jag att hålmönstret hamnar alldeles för långt ner. Så det är en av dem jag håller på med. Vi ser det där, det är fullt här bakom. Sen vi kan ta allting jag håller på med nu är stickat. Så här har vi, och det syns ju knappt nu. Jag tänkte att det här skulle bli jättehäftig effekt på, men det syns knappt. Men det här är en annan variant av min halsduk och kullar. Och jag använder 2 olika garn, så vi ska se. Det ena är ett som melerar sig med paljetter och det andra är ett helt orange garn. Det här är Marks och Kattens Fame Trend paljett. Sparat de här för att jag ska komma ihåg vad det är jag använder. Och det andra är jättegarn, organic 350 ull, bomull. Och jag tänkte att det borde bli lite skillnad, men att jag ändå ville ha liksom samma varma färger. Men det första här nu börjar den här bli lite annan färg. Men det här första här, det blir nästan samma nyans på det, som man ser knappt. Men det är meningen att det ska vara randat. Här nere kanske man ser lite, och man kanske ser lite här uppe. Men det blev inte så effektfullt som jag tänkte att det skulle bli. Men sen är det då att jag har stickat det så att det blir som kullar. Och jag har också stickat så att det är en rät, en avis, så att man upplever det som att det är slätstickat på båda sidorna. Så vi får väl se om det blir något mer effektfullt av det när jag har stickat lite längre. Men det här är en sån här perfekt stickning att bara ha med sig och sticka på och utan att behöva tänka. För det är en så enkel stickning. Som sagt, jag provar en liten annan variant, så ja, vi får se. Tanken är att det ska komma någon video på hur man stickar den typen av halsduk sen. Kanske då till nästa höst. Sen har jag börjat sticka på 2 mönster som någon annan har gjort då. För jag känner att jag ibland vill jag inte bara hålla på och göra egna mönster. Det är roligt att prova någon annans mönster med. Och det här är inte sådär jättemycket att visa upp än. Men jag har ju pratat om hur jag köpte garn. Det här, jag vet inte vad jag ska säga för färg, lite rödlila. Anja Knits Fino Organic Ull och Nässlor. Och det nämnde jag nog förra gången att jag skulle sticka ett par sockor av detta i ett mönster från Tina Q, en finländska. Så att nu har jag börjat och jag har precis stickat klart resåren här uppe. Och man ser det väl knappt. Men jag har precis börjat med ett flätmönster. Och som sagt, jag länkar ju ner det här i beskrivningen, så jag kommer länka till vilka sockor av henne det är jag stickar på nu. Så de har jag börjat sticka på. Lite roligt med, det här är lite mer tankeverksamhet då, så fläta, och jag har mönster på telefonen med vilka maskor man ska sticka var. Så det blir spännande att se. Lite roligt, för det här är en ny typ av resår som jag inte har stickat innan. Då man stickar
den räta i bakre maskbågen. Och vi får se om jag gillar hur effekten av den blir sen när det är färdigt. Jag kan prova. Men det håller jag på med. Ett par sockor. Så jag får ner stickorna i min lilla korg. Och jag känner, de här korgarna har jag ju virkat och gjort video på. Men jag känner att jag behöver fler. De är perfekta. Och vänligvis om man inte ser skarven på. De är perfekta att ha som små projektkorgar och ha lite mindre handarbeten liggandes i. Jag har lite mer av det garnet kvar efter att jag gjort de två korgarna. Så någon gång ska jag tänkt att jag ska försöka göra så att jag kan virka en till. För här nu, nästa projekt har jag en tygkasse. Och den här tygkassen har jag tryckt mönstret till själv när jag gick på folkhögskolan. Och sytt ihop själv med dem, såklart. Och jag, alltså när jag ser de här, då blir jag sugen på att trycka igen. Jag har ju kvar alla mina screenramar. Jag vill inte ha utrymme och kunna trycka någonstans och ha textilfärg med. Men i alla fall, i den här påsen så har jag äntligen nu påbörjat att sticka en tröja. Som jag tror jag pratade om den redan i första podden. Att jag ville sticka den. Och jag såg ju tröjan på Sofies stickdagbok, ett av hennes äldre avsnitt. Att hon har stickat den. Och det är... Och nu blir det så här, ja, jag skriver vad hon heter. Jag tror hon heter Catherine Clark. Jag har slarvat och inte skrivit upp hennes namn här. Men mönstret, ja, jag skriver här under. Mönstret är i alla fall Ixelle. Jag vet aldrig hur jag ska uttala det. Och jag tycker det är så himla läckert. Det är månar på och stjärnor. Och jag tycker det är liksom Harry Potter stuk över det. Så nu har jag äntligen börjat sticka. Och det här är ju halsringen. Sen får vi se hur det kommer gå fram och sticka den. För dels är mönstret på engelska och det är massa saker som moment och som jag inte har provat på innan. Men jag har bara gjort klart halsringen för att det var det som var så enkelt som man kunde sticka utan att ha mönstret framför sig hela tiden. Och nu så ska jag börja med kortvarv för att göra nacken då. Och jag känner att det här behöver jag koncentrera mig på när jag gör. Så därför har jag inte kommit längre. Jag har fått användning också av, jag brukar inte använda markörer så ofta, men nu känner jag att det här, nu måste jag ha ordning på det. Så nu har jag fått användning av en stickmarkör som jag fick med när jag beställde garn från Stick & Spin. Tänkte att då, alltså jag fick med dem där, fast jag brukar inte använda stickmarkörer så tänkte jag, men nu kan jag passa på att använda den jag faktiskt behöver. Så den är från Stick & Spin. Och garnet jag stickar den här tröjan i är Sannes alpaka. Så jag har det gula ska det här vara då till månaderna, stjärnorna och så den här blåa till bottenfärgen. Flyttar vi det här. Så. Och nu tänkte jag ska visa er lite saker som jag har köpt och har tänkt att jag ska göra någonting av. Jag har hunnit köpa en hel del. Kan börja med kanske med... tygerna då. Ja, vi börjar med tygerna med smidas. Jag försöker ju som sagt att byta ut kläderna i min garderob till egen sytt. Så nu har jag varit nere. Nu firade min lokala garn och tygaffär här 25 år. Vad blir det nu? På fredagen var det den 7 augusti. Så firade hon att hon haft butiken i 25 år. Så då hade hon 25% rabatt i butiken. Och jag brukar vara nere och köpa den då. Men jag tänkte att då passar jag på att köpa lite extra mycket saker. Så jag försöker köpa nu då. Så att jag inte bara köper för skojs skull. Utan jag köper med en tanke vad jag ska göra av det. Så först och främst så var jag nere och fick låna med mig en bok upp med massa mönster. Så jag kunde välja ut lite basic mönster. Så här. Och det här är egentligen mest då för att nu är ytterligare en julklapp gång. Så att det var jag vill komma åt mönster på t-shirt till här. Så då köpte jag det här för att jag har en julklapp gång. Så jag kan visa det tyget först kanske. Det är dock inte från Gitta och Syskrin utan detta har jag köpt via den här Facebookgruppen. Vi syttog jag köp och sälj. Och ja, nu tänker jag att min superpappa kanske inte kollar men om han gör det så får han sluta titta. Här har jag köpt tyg som jag tänkte att jag ska sy en t-shirt av till honom. Han håller på med dammar och mycket så med ja, fiskar och grodor och grejer. Allt som kan vara i dammarna då. Så att jag, förra julen så fick han en tröja
med fiskar på. Så nu i år, så när jag hittade det här på den här Facebookgruppen, så tänkte jag att det här måste jag köpa och sy en t-shirt till honom i och kram. Och för att jag ska slippa hålla på och krångla och ändra massa gamla mönster som jag inte vet riktigt hur jag har med det. För jag vet att förra året när jag gjorde t-shirt till honom så fick jag ändra jättemycket och se in jättemycket och se om jättemycket från det mönstret jag hade, för det blev alldeles för stort. Så tänkte jag, nu köper jag så att jag har ett basic mönster. Sen har jag inte provat det här än, så jag får se om jag tycker att det blir bra. Och som sagt, jag vet inte. Jag tror att hon jag köpte det här ifrån, jag uppfattade det som sen när jag fick det att hon har ett företag. Men ja, om jag hittar vad det var så skriver jag med det här under. Annars så var det i Facebook-sidan vid Sytoka köp och sälj som jag lyckades hitta där till igen. Så ett mönster då till och kunna sy med. Och sen nu då, och mönstret har jag köpt då på min lokala butik, men det kanske ni förstår. Nu då så är det tyger som jag har köpt nere hos Gittan. Och jag har köpt ett till mönster då. Och här är det ju, ja, jag kanske kommer använda de här mjukisbyxmönsterna sen med. Men det är ju framförallt linne och t-shirt vill jag ha något enkelt mönster på. För jag har ju sytt linne innan. Och då har jag tagit ett gammalt linne och målat av. Och visst, det funkar, men jag kanske vill ha något som sitter ännu lite bättre. Och sen mina t-shirt, typ som den här, har jag sytt själv. För många år sedan i och för sig. Men jag är rätt säker på att det här mönstret har jag använt ett tröjmönster som jag bara har vikt upp armarna på. Och jag känner att det är så bökigt att liksom försöka komma ihåg varje gång. Ja, men hur mycket vek jag upp armarna? Gjorde jag liksom... Den här är väldigt stor och luftig, vilket är ganska skönt nu när det är så varmt idag. Men annars är det så, ja, men har jag vikt in någonting så att den skulle bli mindre? Eller... Så jag tänkte, ja, men nu köper jag. Så att jag har mönster till just de sakerna. Så slipper jag hålla på att ändra. För att det sliter lite på mina mönster också. Att jag viker i pappret hela tiden på massa olika sätt. Så då har jag köpt det. Och som sagt, t-shirt och linne är min tanke då. Att jag ska använda från det mönstret. Så nu ska vi se om jag kommer ihåg. Det här mörka tyget har jag tänkt också sy en vanlig t-shirt i. Och sagt, det här kanske låter jättetråkigt när det bara så här jättebasic. Men ska man byta ut alla kläder i sin garderob så blir det ju basic kläder också. Så t-shirt av det. Ett linne av det och ett linne av det. Och sen har jag köpt en färg som kanske inte är jätte jag. Men jag har börjat gilla den här färgen mer och mer. Så vända ut och in så man får... Och det här är ju... Någon bomullstrikåttyge. Här har vi den här som heter sweatshirt. Ugglad, eller vad man säger. Om man tänker på det så på insidan. Jag tror det var något bomullstyg. Jag kommer inte ihåg. Jag tycker det är svårare att ha koll på vad det är för material. När det är tyge. Jag vet bara att vi brukar försöka kolla ner och ner och köper att det inte är jättemycket alltså syntetmaterial. Utan i alla fall vara bomull i. Så det här rosa, gammal rosa, har jag köpt och tänkt att jag ska sy en luvtröja i. Inte riktigt min färg egentligen, men som sagt, jag börjar gilla den här färgen mer och mer. Så jag tänkte, men jag kan köpa och se. Som sagt, den här jätteknallgröna som ligger här under någonstans kände jag också, det är inte riktigt min färg. Men nu börjar jag med det. Och jag tycker det är lite roligare att ha lite färg, att inte allt bara är svartvitt och grått. Så det ska jag sy en luvtröja i och vi får se. Jag tror att det är något mönster från en Allt om handarbete. Sömnadsmagasin som jag kommer använda. Jag har i alla fall kikat ut ett mönster i någon tidning där. Eller om det var ett mönster jag redan hade uppmålat. Det kanske var samma mönster som jag gjort den gröna i. Ja, vi får se vad det blir. Sen har jag köpt jeans-tyg typ. Lite stretchy. Och ska sy likadana då byxor som det svarta jag har. Med saddleback. Jag vet inte, jag kallar det typ såhär jeans-byxor. Jag ska försöka då justera så att det blir bättre i midjan när jag syr de här. Så det har jag köpt med. Det är en riktigt stor hög här bakom mig. Sen har jag köpt någonting jag ska sy som inte är till mig själv utan jag ska sy till min son. Jag tycker det här är så himla gulligt och jag gillar kontrasten som blir med att det är den här glittriga, guldiga, lite gråa och svarta. Så det här är något ugglat trikåtyg. Jag har tänkt att jag ska sy en pyjamas till min son i det här. Men jag tror att jag väntar lite. Den får bli framåt hösten, vinter någon gång. För den är lite tjockare det här ugglade tyget. Och det är som sagt så varmt just nu.
Så jag behöver i alla fall ingen pyjamas i det här riktigt än. Sen, det var tygen jag köpt nere hos Gittan. Sen har jag köpt också hos henne lite garn. För som sagt, min ämla blev inte riktigt som jag tänkt mig. Men jag vill inte ge upp på mönstret, utan jag vill ju göra så att jag kan ha en video på det här mönstret och dela med mig av. Så nu har jag tänkt att jag ska sticka en ny ämla och försöka sticka i alltså större grovlek på stickorna. Så då var jag nere och köpte, det blev en hel del av det gula garnet över. Och det är Viking of Norway Superwash ullgarn. Det heter bara Viking Garn Superwash. Så att jag har köpt istället för gråa, för att fördelen med det då att jag får sticka om den, det är att jag, när jag tittar på den så här så ser man ändå, men alltså jag tycker inte det är så jättestor kontrast i det här gråa och gula. Och då tänkte jag, men då vill jag ha någonting som blir lite kontrastfullare, så att det framhäver mönstret bättre. Så nu då har jag tänkt att jag ska ha det här svarta som bottenfärg och köra likadant igen då med det här gula som det här zigzagmönstret och prickarna som är. Så vi ser när jag har tid att göra det här. Som sagt, det är därför jag tänker att jag inte kommer hinna göra någon video till hösten nu. För jag vill väldigt gärna hinna sticka klart min andra tröja nu när jag har börjat på den. För den vill jag ha färdig under vintern. Så det här kanske blir då till nästa år. Eller att jag kanske börjar med den här någon gång under vintern så den blir färdig framåt. Ja, sen vintern innan våren. Så, men jag har i alla fall köpt garn nu. Som sagt, passade på när hon hade lite rabatt där nere. Eftersom jag vet att det är någonting jag vill göra. Och nu ska jag gå och hämta mig lite vatten. För det är slut. Så de sista sakerna som jag har köpt och ska visa här nu. Är faktiskt saker som jag beställt på nätet. Som sagt, jag beställer väldigt sällan garn och tyg över nätet. Men det här, nu blev det så här. Dels så har vi de här två nystarna som jag beställde. Och det är Jenny Pennys handfärgade garner. Och jag har inte följt henne jättelänge på Instagram. Men jag har ju sett hennes garn och tycker att de ser himla fina ut. Och jag har vid flera tillfällen varit inne när jag sett att hon har lagt upp att ja, men nu klockan 8 ikväll så kommer det komma upp. Och alltså det har ju varit så här, handlar om att jag kommer in kanske vid 8:30 och kollar. Och då finns det inget kvar. Och jag har scrollat bland kommentarerna och sett att det är flera som säger, ja men det finns ju inget. Garnarna brukar ta slut på typ så här, ja, 20 minuter. Så är det uppköpt. Så jag råkade gå in på Instagram 8:02. Och se att hon hade lagt upp att ja, men klockan 8 ikväll så kommer det upp nya garner, så hade hon ju lagt upp bild på dem. Snabbt gick jag in och kollade, för jag bara, men jag vill gärna ha något garn, för jag tycker de ser så fina ut. Det blev inte de färgerna jag hade tänkt mig, för jag hann lägga i dem i korgen, men hann inte köpa dem förrän de var slut. Så de här två färgerna hade jag inte alls tänkt att jag ville ha, men jag tänkte, ja, får jag se, köpa dem ändå. Så den här gröna tycker jag ändå är jättefin. Den här rosa, kanske inte riktigt min färg. Och sen hittade jag ingen bild på hur den såg ut på nätet. För jag tycker inte riktigt den här stämmer överens så som jag minns den. Hur det såg ut på bild på nätet. Men sen är det alltid så. Det är jättesvårt att få till det rätt. Men den gröna tycker jag ändå var jättesnygg. Och den rosa. Men det kanske handlar mest om att jag kan ha blandat ihop det med ett annat garn som jag trodde att jag kanske köpte. Men ja, jag vill se vad det blir av de här. För de här, det blir ju så himla snabbt och spontant. Och bara för att jag gärna vill ha något av garnerna från henne. Men det kanske kommer bli en sockor eller någon mössa eller vantar eller någonting av det. Någonting ska jag nog kunna hitta på. Det här blir nog någonting till mig själv. Det här kanske blir någonting jag ger till någon annan. Men sen blir det inte riktigt mina färger. Men ändå fina garner. Och det blir spännande att se hur det blir när man stickar upp dem sen. Så det hade jag turen att hinna köpa och se om jag hinner med någon mer gång och hinner köpa några av färgerna som jag egentligen var mer sugen på. Sen har jag köpt, och nu blir det helt blandat kompott här, massa oblekta, eller oblekta säger jag, ofärgade och oblekta. Eller de här kanske är blekta. Ofärgade i alla fall. Garner från Adlibris.
Och anledningen till att jag beställde från Adlibris var för att där var det jag hittade de billigaste ofärgade garnerna. För jag har tänkt att jag vill prova och färga egna garner. Och istället för att köpa jättedyra garner som jag vet att jag faktiskt gillar, så tänkte jag att jag kan börja och provfärga på lite billigare garner ifall det inte blir bra, så att man inte känner att man har lagt massa pengar och sen blir det skräp. Sen kanske det blir jättesnyggt ändå. Sen vet jag inte hur de här garnerna är. De kanske är jättebra också. Men de garner jag har köpt och ska prova färger på, det är Merino Baby Alpaca. Den är bara Merino Alpaca. Och den var också Merino Alpaca. Merino Twine. Extra fin Merino Superwash. Sen har vi bomull och bomull linne. Så jag tänkte att jag ska prova upp färgen här. Sen får vi se om jag köper någon sån här färg som man blandar och färger i. Eller om jag kanske bara provar att växtfärga. För att jag har ett par månader här nu sparat på allt lökskal som jag tänkte att jag vill färga med. Vi gjorde mycket sånt när jag gick på folkhögskolan. Även funderat på om jag ska färga med typ curry och lite kryddor. För sånt gjorde vi mycket när jag gick på folkhögskolan. Så vi får se om det blir med köpefärg eller om det blir växtfärgat. Men det har jag i alla fall köpt och har en plan på. Sen vad jag ska göra av de färgade garnerna, det har jag ingen aning om. Utan nu var det mest så bara vi prova och färga lite själv. Man ser så mycket så folk färgar själv och det blir så fint. Så jag tänkte, ja men jag vill prova färga själv lite också. Sen blir det nog enfärgade garner. Jag tycker de finaste garnerna är det som är massa färg i. Men sen är det så att det blir liksom som de här då. Det är riktigt ögongodis att titta på. Sen är jag, alltså, jag har så svårt att föreställa mig hur kommer det, alltså det här är liksom lite mer mjuka övergångar, men här är så spräckligt. Hur kommer det här bli när jag stickar upp det? Jag är ju så van vid att sticka i enfärgat. Och jag vet inte om jag kommer tycka det är fint eller inte. Alltså om det blir spräckligt eller blir randigt. Så det blir också spännande att se hur de garnerna blir, eftersom jag som sagt är så van vid att sticka mest i enfärgat. Och så får vi se då hur jag gör när jag ska färga. Jag återkommer med resultat på färgningen när det är gjort. Sen jag tänkte att jag faktiskt ska ha ett litet inslag och visa lite på vad jag målar också. För jag känner att det här kommer bli en större del av min vardag. Eftersom jag då ska vara bildlärare lite också utöver textillärare. Så jag har ett gammalt skissblock som jag har målat lite i. Och då tänkte jag att jag kan visa lite vad jag har målat. Och jag tror att jag kommer flytta över er så att ni ser härifrån istället för därifrån. För det blir smidigare att visa. Så jag har det skissblocket. Och sen, det var ju jättepopulärt för ett par år sedan med sådana här målarböcker för vuxna. Så det hittade jag på Bandur och den här var jättefin. Alltså jag har redan hemma. Och jag tänkte att nej, men jag måste måla dem innan jag köper några nya. Eller har nog varit så här att jag vill inte köpa några nya, jag får bara måla färdig. Men den här, den var så himla himla fina bilder inuti. Så jag kunde inte låta bli att köpa den. Och då hade jag ju precis ganska nyligen fått reda på att jag eventuellt skulle få vara bildlärare med. Så jag tänkte, nej, det är jättebra ursäkt till att jag kan köpa den här. Och så kan jag träna på färgövergångar. Istället för att behöva sitta och tänka på vad man ska måla för motiv också. Så har jag något färdigt och så bara träna på färgövergångar. Så de tänkte jag ska visa lite i. Och sen så tänker jag också att jag ska visa. Jag har inte ens öppnat och tittat själv. Men ett annat projekt jag håller på med lite nu är att här i har jag en massa växter som jag har pressat. Så jag tänkte vi kunde kolla lite på hur det har blivit. Nu har man legat i press i böcker i säkert 2-3 veckor. För jag är lite lat och inte orkat bara plocka ut dem. Så jag tänkte vi kan kolla på tillsammans och se hur det blev. Och tanken med de här pressade växterna är att jag vill rama in dem. En kompis till mig hade köpt på Ikea sådana ramar som är glas på båda sidorna. Så att det blir genomskinligt och ser väggen igenom när jag hittar upp det. Sånt har hon köpt och
pressat växter och ramat in. Och blev vi också sugen på att göra det. Så nu har jag pressat, så får vi se hur det blir när vi tittar på det. Men ni ska få komma över hit och se här ovanifrån istället nu när jag visar. Här har vi då mitt skissblock och jag tänker vi hoppar över de första sidorna, för det är det gamla bilder som jag målat för många år sedan. Och så hoppar vi direkt på de som är nya som jag har målat. Här ser vi, den här målade jag i maj, för jag försökt, alltså de andra gamla bilderna har inte skrivit när jag målat. Jag tänkte att nu försöker jag datera ändå. Så här har jag bara kluddat lite och målat med akrylfärg. Bara provat lite för att se lite. Ja, men prova på hur materialet är att måla med. Sen har jag ju en stor förkärlek till rävar. Så här har jag övat på och målade. Och jag målade bottenfärgen först och sen målade konturerna då av räv. Och sen bara fyllde i svansen. Och också bra med akrylfärg och prövar med lite fram till. Här har vi en större räv. Alltså det blir mycket. Men det är det man måste ju öva för och lära sig. Också akryl. Och här har vi många rävar i allt det här kluddet. Och jag tror jag började måla någonting som jag inte blev nöjd med. Och då bara petade jag ut all färg och sen provade jag och måla. Jag ville få till på något snyggt sätt med de här rävarna då. Som sagt, jätteförkärlek för rävar. Och jag har ju en liten Shetland Sheepdog och jag tycker hon... Speciellt när hon var en liten valp. Jag kan säga att jag hittade en bild och slänga in mig på. Jag tyckte hon såg ut som en liten räv. Och jag tycker ja, hon är så fin. Jag älskar kälkehundar. Och jag älskar rävar. Som ni ser. Mycket rävar här. Och fortfarande då akryl. Här har jag provat lite med blyet bara. Jag tycker det är himla svårt att få till proportioner. Och framförallt nosen på rävarna. Och här... provade jag lite med, jag fick massa Promark-pennor av en kompis. Så här har jag provat lite med det. Och sen, här kommer vi då. Det här, för er som följer mig på Instagram har ni ju sett det här. Det här är ju någon bild då som jag faktiskt är riktigt nöjd med. Och där, den här har jag använt en, vad säger man, en referensbild. Jag letade på nätet och hittade en referensbild och målade av ifrån. Så den här blev jag jättenöjd med. Och sen, vi ska se här, nu målade jag den 15 maj. Ja, dagen efter så tog jag en annan referensbild och försökte måla igen. Jag tycker inte den här blev alls lika bra som den första. Men så att det handlar om övning. Att man lär sig. Och det är också bra att prova lite olika vinklar. Det är inte jättestor skillnad, men just det här med att här får jag med... Jag måste blöda tillbaka på den här ögat. Här skulle jag försöka få med det andra ögat. Och jag tror att det är det som jag tycker att jag till de här lika mycket. Jag tycker det ser konstigt ut. Men det är det. Öva. Och här har jag bara kluddat lite. Ja, den här tror jag hittade någon video på YouTube man skulle följa. Men hur man enkelt kunde måla en räv. Jag tycker inte min räv alls blev snygg. Det gick inte alls bra att måla efter den videon. Jag har målat lite blommor, svamp, kotte. Och det var det jag hade målat här i. Och sen nu var det här målat i maj. Jag trodde att det inte var så länge sedan jag målade. Men lite då som jag har börjat med. Försöka måla. Tänkte att jag kanske någon dag lägger upp en sån timelapse. På när jag målar. Om, ja, nej. Det gör jag nog bara. Jag vet inte om ni tycker det är intressant, men jag gör det lite ibland också för mig själv. För det är roligt att kunna gå tillbaka och kolla på mina videor och se hur mycket man utvecklas. Och här i har jag inte hunnit göra så mycket. Men jag tänkte att jag kan visa en bild. Den bilden jag har målat i här. Här är bara en fjärilen i fargen. En liten drake som är ifyll. Och så den här boken tillhör Pernilla. Och nu känns det som att jag kanske målat mig lite svag med färgen här för att det ska synas ordentligt i kameran, men ja. Och så mycket längre har jag inte kommit. Vi ser. Så, det blev mycket bättre när det skuggade lite. Så, som sagt, jag rättfärdigade ju mitt köp den här för att jag ska öva på färgövergången. Så att det blir mycket... med olika färger. Vi ser.
Om jag skuggar med den här kanske det syns tydligare. Så är jag. Kolla vad mycket trevligare det blev att titta på den nu. Så det är det jag har målat i den här boken. Och det tar ju lite tid när jag försöker måla med så många färger på en gång. Men ja, det är roligt att öva. Sen ska ni få se då. Och jag vet inte, vi kanske inte behöver öppna alla de här papperna med blommor och pressa. Det här är, oj, vilka mörka, dystra färger de här har fått. Det här är blad från näckrosen. Och nej, har de klistrat ihop sig? Ja, det där får jag nog pilla ut sen. De har ju tappat mycket av sin färg. Ja, då har jag lärt mig det, att det förlorar ganska mycket i färgen. Oj, de här var det ingen färg på, men det kanske är de innersta bladen. Visst, jag hittar några som är lite mer yttre blad. Som sagt, näckrosor som jag har pressat. Jag plockar med mig en hem från dammarna hos mina föräldrar. Alltså, vilken skillnad det är på färgerna. De här ser nästan lite, alltså väldigt mörkt lila ut. Det här var en knallrosa näckrosa jag plockade och pressade. Ja, det blir spännande att få öppna upp flera papper med och öppna upp och kolla mer på det sen. Nu ser jag plockat lite andra blommor med. Ja, men du, ja, det här är nog... Ja, de här var det ingen färg kvar på. Det här är blåklockor. Lite färg kvar i kanten. Det var ganska fränt att det blev så... Det var lite färg kvar. Men de här är det ju ingen färg på. Undrar om det blir så... Nu har jag haft dem här i press väldigt länge. Om det är att jag har legat pressat för länge. Jag får prova lite mer det här. Det var spännande. För det här är ju blåklockor som är helt vita då. Och sen har jag plockat ormbunksblad. Ja, men de ser ju okej ut. Se om jag lyckas ta mig tid och göra någonting av alla de här pressade växterna. Någonting ska jag nog kunna göra. Ja, men det här var ju spännande. Ja, det jag får nog prova att pressa. Att det inte får ligga i flera veckor. För som sagt, det här tyckte jag var lite... Det blev lite fränt också när det fortfarande var lite blått kvar i kanten. Men min tanke var att blåklockorna skulle vara blå. När jag tog dem i pressen. Den här har jag i alla fall fått behålla lite färg. Fast det är ingen blåklocka såklart. Det är en röd klöver. Nej, kanske inte. De här ormbunkarna tänker jag i alla fall att det kan bli fint att rama in. Och nu, jag kommer inte ihåg vad hon heter, men det är någon jag sett på Instagram. Hon gör jättefina tavlor. Om jag hittar vad hon heter så lägger jag det i beskrivningen här nere. Hon gör jättefina tavlor med pressade blommor. Som hon även då, jag tror hon klipper eller skär ut i de pressade blommorna och så lägger på i. Så att det blir som... mönster eller bokstäver eller så. Tyckte jag också var lite fint. Så får se om jag bara lägger de här på något sätt, bara lägger i dem i en ram eller om jag försöker mig på och skära eller klippa och göra något med mönster i som är. Tyckte jag var lite fräsigt. Men ormbunksbladen tror jag i alla fall att jag kan ha bra användning av. Det andra får vi se lite som ja, då har jag tappat. Som sagt, det här var ju, jag har blivit lila med. Det här var ju rosa näckros. Och just framförallt de här blåklockorna där då, att det är nästan inget blått kvar i dem. Men det är kul att prova något nytt om man läser någonting med. Jag kanske får läsa på lite mer om att pressa växter. Hur man gör det på bästa sätt. Ja, och så fick ni se lite bilder med och en himla massa stickat och virkat och sytt. Och en massa saker jag köpt på mig. Och det här var allt jag hade för den här gången tror jag. Jag måste kolla på min lilla fusklapp. Ja, det var allt jag hade. Som sagt, det är bra att ha en liten fusklapp så att man
ha koll på så man inte missar någonting. Nästa gång så får vi se när det blir. Jag har ju innan då haft som sagt att jag lägger upp andra torsdagen varje månad. Men nu tänker jag att nu kör jag lite mer spontant. Kanske när jag känner att jag har någonting att visa eller om jag har något speciellt jag vill prata om. Så att det inte blir så här. Eller ni kanske tycker det är jätteroligt att det är så här många olika saker och blir så långa avsnitt. Jag kan tycka att jag själv blir lite vimsig i huvudet av att det är så mycket saker och komma ihåg och hålla reda på. Och så känns det som att jag lätt svamlar iväg med vad jag pratar om. Men det kanske blir att jag lägger upp oftare eller så kanske det blir att jag lägger upp mer sällan. Som sagt, får vi se lite här nu när jag börjar jobba sen vad jag hinner med. Men tanken är ju då att det fortfarande ska komma upp en instruktionsvideo varje söndag och poddarna dyker upp lite när jag får tid och feeling för att göra det. Så med det sagt och allt det här visat så får ni ha det så bra så syns vi nästa gång.